Hey allihopa! Det är Dogge här igen. Och idag ska vi spela något pärlfantastiskt spel som är jul. Och jag är med Happy Raccoon YouTube. Okej, då kör. Hur då? Det verkar så tråkigt. Vilket ska vi ha? Vi tar hjärtanet. Ja, vi tar. Vi måste komma till gula. Okej, vilken färg ska vi ta? Vi tar den vita. Vita och röda. Gul. Nej. Vi tar vita och röda. Som polkafärg, typ. Ja. Tar vi. Det blir rosa. Mm. Vit. Ska en sida vara vit och en ska vara röd? Mm. Du kan få köra den vita. Okej. Okay. Du får börja. Kör med den vita på den vänstra sidan. Ta den i mitten då. Nej, mitten får vara röd och vit. Så här varannan. Ja, i mitten då. Så blir det bättre. Ja. Okej. Då är min tur. Då tar vi röda. Här är nog en snabb vit. Ta inte den. Du behöver bara hålla in det. Håll in. Wow. Du behöver inte klicka hela tiden. Nej. Visste du ens det? Nej. Så. Okej. Okay. Tar vi den. Ja, där uppe. Och sen tar två varandra. Och så tar jag två. Nej. Stycken och sen så här. Ja, två små. Stycken. Ja, så. Ja. Röd. Den. Nej. Inte vitt. Inte röd på vitt. Menar jag. Och så är den röda. Ännu jag på slutet där nere. Okej. Vad är det här? Vad ska man göra nu? Du ska ta den över. Ja. Vi kan ta den här. Nej, vi tar. Den enda vi har. Ska vi ta den? Ja. Okej, tar vi. Okej. Okay. Då vi tappar en peng. Ja, men det gör inte så mycket. Okej. Och så här blir resultatet. Spela igen. Ja. Ja, det var nog allt för det här. Nej, en till. Okej, en till. För annars är det bara typ 3 minuter annars. Okej. Ja. Vi sänker musiken. Nu då? Vi tar stjärnan. Vi tar alla färger. Nej, inte de svarta, de är tråkiga. Vi tar de gråa. Nej, inte grå. Vi tar de gula. Vi tar de gula. Ja, gul. Med lila på. Va? Men, va? Och de lila. Ja, nu tar vi dem. Vi gör så här. Ah, det blir ju ännu bättre än hjärtat. Vad tycker du? Men, va? Nej, inte så. Ja, det ser bra ut. Nej. En jul pärlplatta. Ja, Doggy Doggy Lito och Happy Rock YouTube. I december. Gult som solen. Okej, då var den klar. Så. Ja, jag tror. Så var det redo. Ja. Då är man så här. Nej, han inte. Jag hann inte. Den. Ja, den tar vi. Fan, jag hann inte. Nej, men det gör inte så mycket. Den blir ändå. Och så blir det här resultatet. Ja.
Det var det. Ja. Oj, men nu. Var det. Det gör inget. Sådär. Ja, tack för ni tittade. Gilla, kommentera och prenumerera. Och ni kan prenumerera på Happy Raccoon YouTube. Kan ni? Ja. Så syns vi på måndag. Med ett, något helt nytt, tror jag. Jag vet inte. Ja. Hej då!